Hej allihopa! Öppna motorhuven. Avlägsna övre tätningen från skiljeväggen. Avlägsna kåpans ventilskydd. Använd hylsa nummer 6. Avlägsna tillbaka kupéfiltrets skåparlock. Avlägsna filterdelen från filterhuset. Installera den nya filterdelen i filterhuset. Följ luftflödespilens riktning på filtret. Stäng kapé-filterhuset och dra åt fästelementen. Installera kåpans nya ventilskydd. Dra åt kåpans fästelement. Installera övre tätningen på skiljeväggen. Tack för att du tittar på vår instruktionsvideo. Prenumerera på Autodocs kanal och missa inga nya videoklipp. Om du gillade den här, tryck på gilla-knappen och dela den med dina vänner. Ha en trevlig dag.